Blandade övningar nummer ett. Ett företag är en heltidstjänst 36 timmar per vecka. Hur många timmar i veckan arbetar Måns som har 2/3-tjänst? Och i B då, Ida har en halvtidstjänst i ett företag där en heltidstjänst är 8 timmar. Skriv ett uttryck för antalet timmar som Ida arbetar per vecka. Det hela är 36. Men Måns arbetar bara 2/3. Så för att svara på A-frågan, så vi måste ta 2/3 av 36. Och då har vi dividerat med 3. Kan göra så här. 2 multiplicerar med 36. Dividerat med 3. Då har vi 2 multiplicerat med 12. Alltså 3 dividerat med 3 är 1. Och sen 6 dividerat med 3 är 2. Så han jobbar, Måns jobbar 24 timmar. B. Ida har en heltidstjänst i ett företag där en heltidstjänst är A. Så heltidstjänst är A. Och om Ida jobbar en halv av det hela, så det här är uttrycket redan. Eller ni kan skriva så här, A dividerat med 2 eller 0,5. A, vad det än ni skriver, alla dessa är rätta.